Hej Patrick. Hej Josse. Vi pratade här innan om att du känner du idag att det är en stor dag idag, för det är det ju. Absolut, jättestort. Det är jättestort. Du har lett det här arbetet i, vad är det, 3 år nu? Exakt, snart. Det är lång tid. Absolut, det har varit lång tid men intensivt och jättekul och roligt. Jag känner mig jättestolt att vi kan ta fram och utveckla en modell som hjälper till att lösa bland de Sveriges samhällsutmaningarna, integration och arbetslöshet och kompetensbrist. Så det är kul. Mm. Det har ju varit ett ganska komplext projekt, vet jag, och vi har varit inne på det, att det har varit ett transnationellt samarbete. Ni har både samarbetat med Finland, andra aktörer här i Sverige, och ni har även varit ute i Europa och tittat på hur andra har gjort. Om du skulle så här, med några ord bara sammanfatta, liksom, hur har det varit att jobba i projektet med alla de här aspekterna? Absolut. Inte lätt, enkelt sådär, med 10 organisationer, Sverige, Finland, kommuner, lokala och också statliga myndigheter, styra Trafikverket, Arbetsförmedling och Upphandlingsmyndigheten. Absolut. Men det som har varit bra är att de flesta som har varit med i projektgruppen är mycket engagerade, vill göra skillnad. Vi har bra samarbete med Partnership Finland. Vi har lärt oss jättemycket när vi har varit ute och tagit del av de andra erfarenheterna inom EU. Och vi vet liksom vad det som funkar, vad det som inte funkar. Och för att bygga en nationell modell så vill vi också ta del av och lyssna in. Då har vi varit ute runt om i Sverige, Luleå, Göteborg, Helsingborg och Karlstad och lyssna in. Så att vi har också bra referensgrupp som också ger oss feedback och input och synpunkter. Men vi har också haft bra förutsättningar för det här projektet med finansiering från ISF som vi sa här. Men också att upphandlingsmyndighetens ledningsgrupp har varit mycket bra stöd. Så vi har haft den här beslutsfattaren som också engagerat i den här. Så att jag har haft mycket bra stöd. Och processstaben har bra stöd för mig också. Så därför jag tycker jag det har gått bra. Bra. Och vad är du allra mest nöjd med? Allra mest nöjd, det är många saker som jag kan säga. Samarbetet med transnationella partners. Men att vi kan också räkna på samhällsekonomiska vinsterna. Det som vi kommer att få höra med idag. Tycker jag det är jättekul. Så man vet att man kan göra beslut att ställa krav utifrån att man har faktabaserat beslut. Att man vet att det här kommer att löna sig. Men att vi kan också främja sociala företagande där de kan delta i offentliga upphandlingar och hjälpa till med de som står under från arbetsmarknaden att komma in. De tycker jag är mest intressanta. Men det finns absolut många bra delar som man kan lyfta. Mm. Och ni har ju i projektet tittat lite mer på reserverad upphandling också. Kan du bara lite kort berätta, vad innebär det? Vad är det för någonting? Precis, jag kommer sen och hoppa in och även prata mer om det. Men att man gör en vanlig upphandlingsprocess, det är ingenting som handlar om direkt upphandling. Man ska liksom lämna ut så att alla kan delta. Men det är reserverat på bara vissa leverantörer som har arbetsintegrering som en del av sin organisationssyfte. Att de ska ha minst 30% av de som jobbar eller arbetar i den verksamheten från målgrupperna som står under från arbetsmarknaden. Men att man öppnar upp för de som uppfyller den här kraven utifrån lagen att delta på den här upphandlingen. Hur vanligt är det att man använder det här som ett verktyg? Det är inte så jättevanligt. Det är därför jag är glad att vi kan presentera stöd för hur man kan göra den här typen av upphandlingar, flera av sådana här i Sverige också. Men det finns några som har gjort det. Vi kommer även få höra en del av de här på eftermiddagen idag också. Det finns några kommuner som har testat. Men vi vill ju att fler skulle kunna använda den här möjligheten. Det är liksom ett annat sätt att främja jämställdhet eller sysselsättningen. Om man inte ställer sysselsättningskrav kan man också göra reserverad upphandling för att få in de som står under från arbetsmarknaden och komma in. Så det är spännande. Men också en annan leverantörmålgrupp som kan också delta. De som har socialt inriktning. Det är också viktigt aspekt som man ska ha med. Mm. Och för att lyckas med sysselsättningskrav i upphandling, vad är framgångsfaktorerna? Precis. Jag tror att Inge var inne i en del också. Att jag tror att man behöver ha medvetet beslut från organisationsledningsgrupp eller de som har beslutfattare. Det kan vara politikerna, kommunerna. Det kan också vara, om det är statlig myndighet, det kan vara regeringen som ger uppdrag som Trafikverket att man ska ställa sysselsättningskrav i de här. Det är viktigt aspekt som man ska ha. Men också man ska rusta organisationen. Det går inte att bara ge uppdraget. Man ska ge dem möjlighet att ställa stöd
stödfunktioner eller personer, resurser som man ska jobba med den här. Men man ska också skapa bra samarbete mellan upphandlade organisationer och de som ansvarar för matchningen. Det kan vara Arbetsförmedlingen eller kommunarbetsmarknadsförvaltning eller kanske snart privata aktörer eller sociala företag som man ska samarbeta med. Men dialog med leverantörerna är jätteviktigt. Det är de som kommer att lämna anbjuden. Man ska ha kontakt med dem. Och också samråd med arbetsmarknadsparterna i det områden som man befinner sig i. Man ska också kunna följa upp om det ska gå bra till. De har viktiga förutsättningar, framgångsfaktorer som man behöver. Där berättar vi mer i modellen om man går in hur man ska tänka och göra. Men att det kräver de förutsättningarna. Mm. Och som Inger var inne på också, att det här blir någon form av slutleverans inom det här projektet. Hur lever det här arbetet och stödet vidare framåt sen? Absolut. Det tycker jag det kommer att leva vidare, för det kommer att ingå i upphandlingsmyndighetens ordinära stöd. Det innebär att vi ska försöka sprida det, förvalta det och kanske nå ut ännu mer till beslutsfattare som behöver initiera i sina organisationer. Så de tycker jag är viktiga aspekter som man ska göra för att få den vidare. Men vi vill ju att många eller fler beslutsfattare ska våga och testa nya sätt att liksom främja integrationen på arbetsmarknaden, och den här är ett sätt. Så ha mod och våga göra det. Ha mod och våga göra det. Mm. Vet du vad, Patrik? Jag ser att vi har lite tid över. Jag tänker att vi kan släppa in publiken och se om de har någon fråga. Är du absolut med på det? Det går bra. Är det någon som har någon fråga till Patrik? Ja, kommer micken här. Har vi först där bak. Hej, Anna-Lena heter jag. Jag jobbar på Arbetsförmedlingen internationella enheten. Och tack så jättemycket för en spännande presentation. Jag skulle vilja veta lite mer om de här internationella aspekterna. Vad har du sett, om du har sett skillnader ur ett svenskt perspektiv, och så om det finns lärdomar som vi särskilt kan dra då från de här länderna som ni har besökt i projektet. Absolut, du får gå en presentation som kommer komma snart. Men jag kan säga kort om det. Absolut, det finns skillnader. Det finns också saker som vi kan ta del av. Det finns saker som inte går att applicera i Sverige. Så att det har varit liksom givande att kunna titta på vad det som funkar i svenska förhållanden och vad det som inte funkar. Och vi vet också att det finns många utmaningar som är lika. Som vi ser, att man behöver beslutsfattare med sig för att det här ska gå bra. Man behöver liksom resurser och personer som jobbar med en samordnare eller en facilitator för att det ska gå bra till. Att man behöver också samarbete med matchningsansvariga, om det är Arbetsförmedlingen eller de som stödjer leverantörerna, företagen och arbetssökande. Så de är sådana här som vi kan också applicera i Sverige. Men också att hur tar man hand om och följer upp sin på sikt? Att finns det ett centralt system? Att liksom ta reda på hur många i Sverige som har fått jobb genom sysselsättningskrav. Så här vet vi, har vi inte. Hur gör vi? Hur kan man skapa de här förutsättningarna? Så det är många. Men du kommer få veta mer sen. Tack, då får jag vänta lite stund. Tack snälla. Då kan du skicka vidare micken där, precis, till din granne. Tack. Lars Sjöström heter jag. Jag är egen konsult. Tack för en bra dragning så här långt. Hur har ni haft samarbete med parterna under utvecklingsarbetet? Du nämnde parterna som en viktig aktör. Har de varit med i utvecklingsarbetet så att de bejakar det här? Absolut. Vi har haft en referensgrupp som har varit mycket bra hjälp och stöd till oss. Och de har gett oss mycket input, synpunkter och bidrag med att vi kan förbättra modellen. Så att i referensgruppen ingick arbetsmarknadsparterna, några av dem. Svenskt Näringsliv var med. Och vi har också LO och fler som jag inte kanske kan göra en lång lista. Men vi har haft de som ingick i referensgruppen. Vi också skickar ut oftast när vi har tagit fram utkast på stöd ut på externa remiss för att hämta in ännu fler synpunkter för de som ville. Det var liksom fritt på hemsidan och vem som helst kunde kunna gå in och skicka synpunkter till oss. Och vi tagit in flera sådana här. Ja, vi hinner med en fråga till. Är det någon mer som vill passa på att ställa en fråga till Patrik? Nej, men då går vi vidare. Du kommer tillbaka här och ska prata om reserverad upphandling. Precis. För vi har ju Patrik Tengberg skulle prata här, men han har blivit sjuk också idag. Dålig tid om konferens på november. Så när men, projektledare, du får hoppa in. Ja, precis. Man tar på så många hattar. Men stort tack för nu, Patrik. Tack så mycket.